Dua för dag 14 av månaden Ramadan. I Guds, den nåderikes, barmhärtiges namn. O Gud, välsigna profeten Mohammed och hans hushåll. O Allah, på denna dag, döm mig inte för felsteg. Hjälp mig att minska mina misstag och fel. Gör mig inte till en måltavla för lidande och bekymmer genom ditt anseende. O äran av muslimerna, Gud skickar sin välsignelse till profeten Mohammed och hans rena hushåll. Bye.